Hej och välkomna. Idag ska vi ta oss en titt på KoKraft 500 som enligt KoKraft själva är rankade 6 på deras säkerhetsskala. Den kommer med 5 stift. Den har en tunn S-formad nyckelgång som ska förhindra tryckning. Och en härdad bygel och en massiv mässingkropp. Det står också att den är självlåsande. Vilket inte vanligtvis brukar vara en fördel. Att man kan se en glipa på ett hänglås som man kan trycka ihop. Inte ofta ett bra tecken. För att det betyder ofta att du kan sätta in ett tunt verktyg här. De här tunna verktygen kan man tillverka utav en vanlig aluminiumdrickburk till exempel. Så man tar då 2 stycken verktyg och trycker ner på var sida här, så tror jag att det går att få upp den här. Jag har inget sånt verktyg. Och nyckelgången ser vi är väldigt tunn. Och den är S-formad. Eftersom vi har den här väldigt besvärliga nyckelgången så kan vi använda nästan hela underdelen. För att här kommer vi ändå inte få in någon dyrk. Det är bara att ge upp. Men vi kan sätta den här ganska högt upp. Och där fick vi ett ordentligt. Så jag vet inte hur jag ska kalla det här botten av nyckelgången direkt. Närmar sig nästan mitten av nyckelgången. Men vi kan sätta i brytverktyget ordentligt där. Och eftersom nyckelgången är så tunn. Så kommer jag att använda en tunnare dyrk. I det här fallet V13 ifrån Multipick. Den här är på 0,4 mm. De vanliga jag brukar använda är på 0,6 mm. Så att det är ganska ordentligt mycket tunnare. Och att använda en tunnare dyrk är ofta ett problem. För att det betyder att dyrken är dels skörare. Jag har ganska lätt att böja de här eftersom jag är ganska hårdhänt när jag dyrkar. Och man blir berövad ganska mycket utav känseln. Men vi sätter i den längst upp. Sätter lite spänning. Och så ruckar vi den upp och ner så här. För jag tror inte att den har några säkerhetsstiften här. I sådana fall hade de skrivit om det. Och i sådana fall hade jag inte kunnat öppna den på det där viset. Så i de här fallen när du krattar ett lås så handlar det väldigt ofta om tur. Om hur fort det går. Vi kan inte prova igen. Se om vi får upp det snabbare. Inte så mycket snabbare. Där. Så det är besvärligare. Man behöver använda en finare dyrk. Och det är inte alltid den ger med sig riktigt lika snabbt. Om den här hade kommit med några säkerhetsstift så hade jag nog varit beredd på att rekommendera det. Ifall det inte hade varit för det här problemet här uppe. Den här bygeln här uppe, om ni ser den. Kan man med hjälp av ett tunt, inte sådär tunt verktyg kanske, men med hjälp av ett tunt verktyg trycka in i låskroppen igen. Genom att man skjuter in den här in till bygeln och knuffar in den. Den här fjädern är ganska stark. Man behöver trycka igen med ganska mycket kraft för att stänga den. Men hade den då kommit med låskulor och med säkerhetsstift så hade det nog varit svårt att få upp det här låset. Men
Ska se vad K-Kraft själva tycker att man kan sätta den på. Grind och på ett lås. Ja. Man kan få upp det på några sekunder ifall man har otur. Tyvärr. Tack så mycket.